Hola amigos! Kolla vilken snygg lastbil som står här. Alltså jag låter typ pigg, men jag är egentligen fan asdålig. Jag har blivit jätteförkyld. Ont i halsen, mår dåligt, hostig. Ja, det är inget bra. Det är inget bra alls. Men så är det ibland. Ibland går man inte 100. Jag är glad att det är den här veckan och inte nästa vecka. När jag ska på skönhetshoppning. Så här är det. Jag ska åka till stallet. Åh, varmt och skönt det var här inne. Och där ligger Hailey spö också. Vad bra. Vad varmt. Jo, jag ska åka och hämta upp Shaggy. Och så ska jag hämta Hailey i skolan. Så ska vi åka till Kungsbacka och träna för Caroline Johansson. Hailey tränare. Vi ska hämta henne och träna. För vi har inte kunnat vara med på hennes träningar. För vi har varit bortresta. Och så kände jag så här, vi tar och åker dit ner. För jag... Hailey tyckte det var kul och jag tyckte det var kul. Och ja, nu blev det så. För jag tänkte så här, den här vloggen kommer ni bland annat att hänga med oss till Kungsbacka. Där jag ska då köra det här kvraket dit. Och det kommer nog gå bra, tror jag. Det är alltid så där när jag ska iväg och köra själv. Och så är jag inte helt kry heller. Men ja. Tjejer kan, eller vad är det man brukar säga. Jag är i alla fall väldigt nöjd med vår fina lastbil. För den är väldigt härlig att köra. Oj. Så. Men nu måste jag åka och tanka först och främst. För det hade jag hoppats på att jag skulle sluppa. Men fin bara, här får ni se min haka. Men Robin sa att det behövdes. Så att det ska vi göra nu. Vi ska låsa bilen. Den andra bilen. Vart är nyckeln? Där. Så, bye bye car. Lastbil. Det som jag saknar i den här lastbilen, det är faktiskt sätvärme. För det har vi inte. Det är automat men ingen sätvärme. Bye bye car. Men vi ses på... Vi behöver inte tanka. Vi är nästan full tank. Vi åker dit. Vi åker till stället. Och jag kan inte bestämma mig. Jag får ringa Robin. Hej. Hör du mig? Nu hör du mig. Nej. Du, jag har över halv tank. Ja. Då behöver jag väl inte tanka? Nej, det är bara att det känns gött när man sitter i kö sen. Ja, men jag har massa. För jag känner att jag är lite stressad. Klockan är 10, jag började vara istället 12. Ja. Ja, men det är bra. Ja, okej. Okay. Ja. Hejdå. Jag släpper tanka. Nu kör vi. Åh gud, jag stressar. Nu är klockan prick 1. Hej Camilla! Och jag ska åka nu. Jag tror att allting är lika. Vantar. Camaro. Häst. Hej, Sari! Sadeljord. Där. Nej, men vi kör! Let's roll to the school. Hämta Hailey helt enkelt. Hallå! Framme! Du kan se riktigt på hugget ut. Och jag ska typ flätan också, Hailey. Snygga ni är. Ja, gud vilken härlig ridbana de har. Värsta galoppbana ju. Brr. Jag fryser. Jag ska nog gå upp och ta på mig min jacka.
Gud vad skakar. Man måste. Dotter. Varsågod, gå in då. Då. Du får gå in. Jag ska bara gå och kissa. Jag vill inte ha banan för de är varma. Är de varma? Mm. Nej, jag tror de är iskalla. Nej. Alltså. Kan jag men, få ta en chokladboll? Det får du. Det är sen kvar. Har du redan tagit den? Nej. Jag hade 3. Jag vad är den då? Kolla här, har du en oöppnad Sprite? Den är jättegammal. Okej, då. Den är oöppnad. Ja, men... jag måste kissa och kissa ner mig. Och då får du göra det. Jag har kissat ner mig. Jag håller på att kissa ner mig. Spring! Ja. Kissar är världens största måne. Ja, men ta och köpa på vänden. Oops! Ja, det är nog bättre för varma kängor. Tillbaka i stallet. Åh, alldeles kallt är det, Hailey. Hej! Åh! Hallå, Shaggy! Äntligen hemma! Hej! Hej! Jag har inte tränat. Nu kan ni komma. Jag är i Kungsbacka för Caroline. Ja, men det... ja, överdrivan. Ja, du kan ställa en pris utanför. Så, nu är vi klara, Hailey. Vad fint att du gjorde rent lastbilen. Du, nu är du smutsig av fötterna. Jag har städat. Så du är försiktig när du går in. Ska jag stänga här. Ren och fin. Alltid efter man använder.